Öppnar första halvlek och inne i första semifinalen. Repris på fjolårets final, Svelambohov mot Maif. Maif leder med 1-0 efter mål av Renato Racco. Nu har man powerplay här med en utvisad i Östra. Andreas Högberg till skjutus och touchar och så blir det hörna. Cirka till Per Johansson. Per Johansson spelar tillbaka till Jonas Tai. Skjuter mot skogen. Nu är Östra fullt taget. Östra som alltså är titelhållare. De här lagen har mötts tidigare idag. Då vann Mike med 2-1 efter självmål av Josef Haddad. Alltså om det går runt på den omgången, så kan det inte gå runt där. Det var Slå Normlösa med 3-1. Östra slog Polar med 3-1 fast det skedde där. Där tittar vi. Där har vi kriterien för att ställa mål. 1-1. Patrik Johansson. Ska se om Maif kan replikera. 1-1 i slut. 2 gånger 10 minuter spelar man i semifinalen. Andreas Högberg till Ola Gröndås. Andreas Högberg. Renato Racco. Spelar in mot Magnus Anglad som skjuter med en skottet däcks. Om jag var med om en minut så är det typ lite paus. Jag har sett 2 gånger 10. Fasil Karlsson. En av fjolårets hjälpare i Östra Mål som vänder bort Andreas Högberg otillåtet och så blir det frispark. Ola Gröndås till Magnus Anglad. Magnus Anglad spelar fel och Östra kan kontra. Mike vänder igen med Magnus Anglad. Annonserar. Magnus Anglad. Fasil Karlsson får den här gången frisparken med. Ja, det börjar bli ganska fullsatt i Mokkola sporthall. Det är väl i alla fall en 1100 som jag tittar på åskådare just nu. Det är 1,5 mottagare kvar i turneringen eftersom Gamla Uppsala möter Sylvia sen i andra semifinalen. Gamla Uppsala som har 4 tidigare mottagarspelare plus Erik Moberg som materialförvaltare. Jan Erlandsson lättar fram mot Pierre Johansson som tar ner och vänster och skjuter målvakten. Josef Haddad som gjorde självmål i förra matchmötet. Det känns som en väldigt öppen match där som kan sluta. Det ser ut som att man ska följa första halvlek till slut. Östra som letar framåt. Fasil. Fasil vänder upp. Och så Josef Haddad. Han skickar utanför. Och då har vi halvtidspaus.